Hej, du tittar på Räck. Programmet för dig som gör egna filmer eller som längtar efter att göra det. Jag heter Elsa och nu ska det handla om animation. Alltså hur man får saker som egentligen är stillastående att röra på sig. Och animationer kan vara hur avancerade som helst. Som Gollum i Sagan om ringen-filmerna till exempel. Men det är också grymt kul att animera själv med saker man har hemma. Nu ska ni få lite tips på hur era animationer kan bli strået vassare av ett par riktigt grymma animatörer. Och har ni inte provat att animera är jag övertygad om att ni kommer bli sugna efter att ni har sett det här. Man flyttar pyttelite så tar man en bild, så flyttar man lite så tar man en bild och så håller man på så här i 100 år och varje 25 bilder man har tagit så har man en sekund. Och sen till slut tar man en hel film. Cecilia Aktis och Mia Hulterstam har en egen animationsstudio i Malmö där de bland annat har gjort animationsdokumentären Blue Karma Tiger. Jag tyckte det skulle vara schysst med några djurnamn, kom jag på efter ett tag. Det var lite ovanligt och så här. Men ja, då vill man ha något djur som var lite så här tufft också. Man kan animera med allt. Det finns en teknik som kallas cut-out som bygger på att man har kameran uppifrån oftast. Och papper som man då klipper ut som en klippdocka ungefär med lösa armar och ben som man flyttar runt. Det är en väldigt lätt och snabb teknik att jobba med. Sen har vi lera som vi då flyttar på lerklumpar. Här är en liten korg med lera. Nu får jag liksom härja in dem i munnen. Sen kan man ju rita också, sån rita tecklat. Till exempel. Då kan man göra sån här flippblock. Och sen kan man animera med allt, med skor, med människor, bilar, allt. Holländaren Jelle van Dun tog hjälp av sin digitalkamera och en kompis och animerade sig själv. Resultatet blev filmen My Animated World, som nu har setts av miljontals människor på nätet. Jonas Odell har animerat både kortfilmer och musikvideor. I videon till låten Take Me Out med Frans Ferdinand har han använt både foton, urklipp och teckningar. Man kan blanda alla möjliga olika sätt att arbeta på. Man kan skanna in teckningar eller rita direkt i datorn. Men om man inte vill rita så kan man kan klippa ut ett foto. Man kan ladda ner någon bild man hittar på nätet eller klippa ut en bild av sin mamma eller pappa och sätta deras huvud på någon liten apa eller vad man nu vill och animera det istället för att rita gubbarna själv. Jag hade en kompis som pratade väldigt mycket om faktiskt pengar och affärer, alltså nästan som en liten farbror. Det var väldigt konstigt för mig. Det som är kul med animation är ju också att man kan, det är egentligen bara fantasin som sätter begränsningarna och lite grann tiden man har på sig att göra det. Det är ju ingen som hindrar att man gör en fantastisk fantasivärld som inte har något som helst att göra med verkligheten. Allting måste verkligen vara helt stilla och så på samma plats. Kameran och datorn kan man flytta runt. Men, ja, man ska ju alla kulisser, alla figurer och allting måste vara helt stilla. Annars kommer det hacka i bild.
som i verkliga livet. Liksom. Man ska efterhärma verkligheten, det är det man vill göra. Så att då har man inte liksom väggar som rör sig eller kylskåp som hoppar till. Liksom, utan... Om man vill ha en gubbe som springer till exempel, då får man ju känna kanske lite själv vad som händer när man springer. Vilken arm har man i samma arm framåt som det benet? Har man både höger arm och höger ben framåt eller är det tvärtom? Så är. Du behöver inte vara rädd. Står med klocka och så bara tänker den överdrivet och så kanske kollar i spegeln och gör det ett par gånger så man ser vad behöver alltså den här rörelsen att då är det kanske mer än sån här rörelsen. Det är ingen... Du känner man också med kroppen hur, vad det är som rör sig. Något som jag tror är viktigt när du gör din film, och det gäller nog vare sig du gör animation eller vanlig film, det är att man planerar ordentligt exakt vad det är man vill göra innan. Jag tror att det bästa är om du tänker igenom och kanske ritar nästan som en liten serie de olika bilderna som ska vara med i filmen. Och att du tänker igenom att man skulle förstå den här berättelsen, kanske till och med om ingenting rör sig, om man bara såg det här som stillbilder. Annat jättebra tips är att man gör ögon, väldigt stora ögon, och man använder det, man tittar åt olika håll och man blinkar. Mm. Och ögonbryn, det kan man uttrycka, med ögon och ögonbryn kan man uttrycka de flesta känslor. Man behöver inte agera allting, utan man kan, om någon är rädd, lyfter man på ögonbrynen, om någon är arg, tar man ner ögonbrynen. Det är ett bra sätt att få dem levande. Tänk lite grann på hur fort någonting rör sig också, hur det ändrar hastighet. Det kan vara skillnaden mellan en groda eller en boll till exempel. En boll som studsar rör sig ganska fort när den studsar i marken. En groda kanske stannar lite i marken. Så tänk på om det är en groda eller en boll när du animerar. Och ett annat tips är att kom ihåg att alltid gå snabbare att spela upp det man har gjort än vad man tror. För att man ska ge mera tid till animationen än vad man tror är nödvändigt. Ja, men då så, mina vänner. Nu är det er tur att trycka på räck. Allt ni behöver för att animera har ni ju redan. Och ni som vill ha fler animationstips kan gå in på Megawebben. Vi ses snart igen. Hej då!